Suspenskonferensen gick bra? Ja, absolut. Det var väldigt häftigt att sitta i samma rum som alla de väldigt kända människorna. Vad syns du om årets vinnare? Jag tycker det är väldigt viktigt att mänskligheten tar sitt förnuft till fånga och inser att kemiska vapen borde vi aldrig ha byggt från första början. Därför är det väldigt viktigt att vi inser och kommer överens om att de borde inte få lov att finnas. Så jag tycker det är en fin markering. Det är en viktig fråga. Gläder du dig till konserten imorgon? Väldigt mycket. Syns du presskonferensen gick bra idag? Ja, det gick ganska bra. Jag var lite nervös, men det gick bra. Vad syns du om årets vinnare? Jag tycker att de har gjort ett bra jobb som har valt ut dem här. Absolut. Och de lever upp till alla Nobels önskningar, om man säger. Jag tycker att de är verkligen värdiga vinnare.